Safa, skandinaviska aluminiumprofiler AB. Löfbergs Lila. Bilprovningens bildiagnos. Och Seat sponsrar sändningen från Akropolis-rallyt. I Argentina passerade rally-VM halvtid. Och i förar-VM gick spanjoren Carlos Sainz upp i ledningen. 5 förare med segrar så långt. Bra spridning på VM-poängen. Den 8:e tävlingen i rally-VM, Akropolis-rallyt med start i Aten vid Akropolis. 100 mil lång bana, en av de kortaste tävlingarna i rallyhistorien. Före start hann Carlos Sainz demonstrera för den grekiske transportministern hur viktigt det är att använda bilbälte. Runt 45 000 personer omkommer i trafikolyckor i Europa om året, och i Grekland har man den värsta olycksstatistiken i dödsfall. 7500 liv skulle kunna räddas om folk använde bilbälte. Första dagen av Akropolis-rallyt ledde norrut över bergen 7 sträckor med mål uppe i Delphi. This is the toughest European rally for sure. It is very hot, very rough, a lot of rocks, very difficult for the car, for the tires, for the drivers, for everybody. VM-ledaren Sainz ledde rallykaravanen ut från Aten. Och han fick omedelbart erfara att detta är den hårdaste tävlingen i Europa för bilarna. Sainz hade punktering och problem med stötdämparna redan på första sträckan. The first stage is very bad. I mean, it just reminded me of Argentina, so the first stage will be a bit cautious. Afterwards, they're not so bad. The stages are generally better than they have been in the past, so it looks like it should be a good run here. Colin McRae var näst snabbast med sin Subaru på sträcka 1. What's more important on this rally, out and out speed or luck? I think both of them. I think this year you can't win here if you are not fast enough, and of course you always need some luck as well when you try to go flat out. Världsmästare Mäkinen sa så före start. Och hur rätt skulle han inte få? Bara 4 kilometer in på allra första sträckan så stannade hans Mitsubishi. Ett litet elfel, en glappkontakt någonstans. De tappade 35 minuter när de blev stående och desperat försökte hitta elfelet på bilen. Half an hour, is there anything you can do with that, or is that too much? No, it's no chance to do anything. There's too many cars. Even example, this rally, it's quite difficult. If you drop 15 minutes, you can have some kind of little chance to get some points. But over half an hour, it's for sure it's no chance to get any points. So what do you do now? I don't know. It's I'm just thinking about at the moment. Are we going to continue or we go back to Athens? I think it's better go back to Athens immediately. Så Mäkinen blev den första som bröt. Överraskande nog var Ford-föraren Bruno Terry från Belgien snabbast på sträcka 1. Finländaren Juha Kankonen, 11:e starten i Grekland. Han har tidigare 2 segrar. Han var 6:a på första sträckan. Men här var det nära. Tappade 10 sekunder där, men kom i alla fall vidare. Arrangörerna tvingades bryta sträcka 2 när det var för mycket åskådare på vägen. Och sen var Kankonen snabbare i fortsättningen.
Det här italienaren Piero Liatti, en Subaru, inledde starkt med en tredje plats och en andra plats på sträcka 3. Hans stallkamrat, mer kände Colin McRae, inledde lite trevande, missade ett vägbyte, hade en stoppsladd och var bara 4 i inledningen. Fordstallet öppnade bra med Bruno Thierry i ledningen efter sträcka 4, men på sträcka 5 gick det så här. Motorras, han tvingades bryta. You said at the beginning of the year that this was the most important year for you. It was a make or break year. It's not going too well. No, it's not going well at all. You know, now the championship could be closer and closer. It's a bit tight now because now if you look, we have to do the end of the championship without Indonesian, and I have still only 3 points. But okay, it's not my year. Vägarna i Grekland är bland de värsta i hela rally-VM med mycket sten på vägen. Arrangörerna försöker förbättra så mycket som möjligt, men redan nu alltså 2 toppförare borta. Och första dagen bröt också Thomas Rådström i sin Toyota med transmissionsfel. Det vill säga inte riktigt för Thomas den här säsongen, så här långt i alla fall. F2, världscupen för tvåhjulsdrivna bilar. Hyundais båda bilar bröt. Kenneth Eriksson, här kör en av dem, bröt när motorn började misstända. Höger 2 plus kort, i vänster 5, 50. Vänster 5 minus kort, break i höger 2 minus. Finländaren Harry Rovanperä ledde Formel 2 med sin Seat efter första dagen. Stallkamraten, spanjoren Oriol Gómez 45 sekunder efter. Bilarna nu på väg mot nattuppehållet i Delphi. Med den grekiske privatföraren Leon Raskirkos på 10:e plats. 9, portugisen Madeira i en Toyota Corolla. Svenska kartläsaren Tina Turner och tysken Ove Nittel 8 i sin Mitsubishi. Före Carlos Sainz i en Toyota. På 7:e plats alltså. Och 6, belgaren Freddy Loix i en Toyota. Joakim Konen var 5. Piero Liatti med sin kvinnliga kartläsare Fabricia Pons på 4:e plats. Didier Oriol slog till med den bästa tid på dagens näst sista sträcka och gick upp till 3:e platsen totalt. Och lägg märke till dammet. Hela tiden detta damm. Ledde gjorde engelsmannen Richard Burns. Han skulle få ligga först på vägen nästa dag. En klar nackdel att ligga och plöja i lösgruset. My plan at the start of today was to push really quite hard all the way because I thought we had a good position on the road, a little bit cleaner, but not too many rocks pulled out, and it's proved like that. We've not had any problems or made any mistakes or anything. Colin, did today go as planned? Yeah, more or less. Obviously we weren't sure how quick everyone was going to go, but the plan was to start, if we could, behind tomorrow, because I think the roads are going to clean a bit tomorrow, but in saying that, it didn't really clean an awful lot today, not as much as we expected, so I don't think it really mattered so much at the end of the day. From a British point of view, it's a British 1-2 at the end of the first leg. Of all the people to have behind you, is possibly Colin McRae the worst? Worst or the best? I don't know. Det var bara 2,4 sekunder mellan ledande Burns och 2:an McRae. Det är inte ens en halv stoppsladde. Och Tommy Mäkinen alltså redan borta. Det är däcken och fjädringen som tar mest stryk på de fruktansvärt dåliga vägarna i Grekland. Och teamen arbetar intensivt med olika lösningar på fjädring och stötdämpare. The crucial thing on Akropolis rally, because of the nature of the stages, the big cut-ins where the water's washed the road away, and it's a very hard rocky surface.
So the important thing is that you have as long a travel on your suspension as possible. And obviously you increase the ride height probably 15-20 millimeters over a conventional 1000X type rally. It works in a way that keeps the wheels on the ground as much as possible. You see, if the wheel is in the air, not gripping the ground, it's not working too well. You can adjust your low speed, high speed, rebound, everything. So even the driver between the stages can do something if it's getting critical. So this is quite nice to control in the moment. You can still optimize the handling even for these conditions. I think maybe the only place that you do sacrifice is that, you know, you probably have a little bit more body roll because you're running a higher ride height. But in general, I mean, you know, you still have to have the traction on this very slippery surface. It's still very difficult. Andra etappen bjuder på 5 sträckor i bergen runt Gravia med ett imponerande landskapssceneri. Ledande Richard Burns tappade hela 18 sekunder på första sträckan och därmed också ledningen. Det var nästan hopplöst att ligga först på vägen och köra undan allt lösgruset. Snabbast på sträckan, Colin McRae, det gav honom ledningen. And 6 left. 36 left, keep in, and 3 right minus opens. Into 3 left plus line. Into 6 right, into 6 left. Italienaren Piero Liattis sträcktider var ojämna. Först hade han en andra plats på en sträcka och sen kom detta halsbrytande moment. Häng med nu. En riktig helomvändning, 360 grader på vägen. Det där kunde ha slutat långt ner i dalen istället. Där hade han tur. Belgaren Freddy Lloyds är tredje förare hos Toyota. Slår till då och då. Snabbast på sträcka 9. Här är Carlos Sainz. Nu hade Sainz startat jakten tillbaka på täten. Lyckades med ett par tredjeplatser. Stallkamraten Oriol avancerade också upp till andra plats bakom McRae, bara 3 sekunder bakom. Gauche sur attention et pas une droite en deux. Gauche sur attention et pas une droite en deux. Droite à fond. 60 mètres. Gauche à fond. Sur gauche sur attention, droite 5 plus 3 voire plonge. Richard, you predicted that you might lose time running first on the road. Did you expect to lose as much as you have? We are losing quite a bit, but I mean, we're only losing like half a second a kilometre to Colin, but the problem is it cleans and cleans and cleans. And also our tyres are virtually down to nothing after those 2 stages, and the other guys, especially the Subarus, they've still got good condition on their tyres because they get more grip, they slide less, and the tyre wears less. But we've got literally 2 bull tyres on the front trying to clean the road. It's impossible. Who do you fear the most, do you think, today? Didier seems to be going very well, so I think we need to keep an eye on him, but you know, just as much as we need to keep an eye on everyone else. We are third on the road. We are still cleaning a little bit the road for the another behind, so it's sometimes more dangerous for the people behind can catch us today. But what is very important is to try to stay the closest possible to Colin. That we try, of course. We see. Nobody in the team knows Piero better than you. Why, for instance, in Argentina, he was a little bit off the pace, and now he's right on the pace, a similar rally, similar car? Similar car, yes. I have not a clue. I don't know. Is there anything you can do, though, to push him or to help him if he has a psychological problem? Yes, this, of course. This is something that the co-driver is supposed to do, yes. How do you do that? Speaking. And as you know, women can easily speak for a long time.
Finländaren Juha Kankkonen körde som femte bil på vägen och slapp alltså lösgruset. Gjorde ett par bra tider på sträcka 10 och 11 och gick upp till tredjeplatsen totalt. Very long easy left, 150. Long flat right maybe and short fast left, 120. Seems to me that the speed was down to tyre choice on the last few stages. Was it the same for you? Yeah, exactly, that was right. We went in the first two with the hard compound and felt okay, but the times were bad, and now we went with softer compound and was very good. Ove Nittel och Tina Turner tvingades bryta på eftermiddagen med transmissionsfel. På 8:e plats låg de då. I Formel 2-klassen, engelska mästaren Mark Higgins fick fel på sin Nissan. Också transmissionen och han bröt. Och då kunde tjecken Pavel Sibera i en Skoda överta tredjeplatsen i Formel 2. Skoda-teamet kommer snart med en ny bil för VM, en så kallad VRC-bil. Seat debuterar sin VRC-bil i Finland i augusti. Ari Rovanperä föll till andra plats efter att ha haft den här misständningen som ni kanske hör. Motorn går inte rent där. Spanjoren Oriol Gómez tog över ledningen då. I slutet av dagen skilde bara en knapp sekund mellan de två. Just 0.7 of a second between the two of you going into the final day. Who's going to win? We see tomorrow after 3-4 stages and who going a little better, and that's it. Oriol, no more team orders in rallying, but to get both cars home, will you be able to fight? We need 16 points, and of course we have orders just arrive at the end. That it's only that order. Richard Burns hade ingen lätt dag. Först på vägen låg han. Han rasade från första till femte plats, 43 sekunder bakom täten. Medan spanjoren Carlos Sainz for fram som ett skållat troll. Han vann dagens sista 3 sträckor, men det räcker bara till en fjärde plats. Juha Kankkonen 3. Än en gång skulle det bli en fight om placeringarna mellan honom och Sainz. Colin McRae tappade sin ledning på sträcka 11 där han valde fel däck. Han tappade 20 sekunder på det däcksvalet. Så nu ledde fransmannen Didier Oriol, fast han inte hade vunnit en enda sträcka på dagen. Sur piège gauche, sur droite très bon plus large. Piège gauche, sur droite très bon plus large. Sur attention. Long droite 5 plus 3. Long droite, bien joué petit loup. Long droite 5 plus 3, avoir plonge sortie haut. Didier, a 5-second lead at the end of the second leg. All you could have hoped for? It was a good day for me, but tomorrow we are, I think, 4 driver, nearly 15 seconds, something like that. So, you know, everything can happen tomorrow. Tomorrow there's no advantage for anyone. It's a good even fight, so it's going to be the quickest guy in the quickest car. Now you've got that man Carlos Sainz behind you again. This seems to be an ongoing battle. Are you worried about that? No. It's the same thing, and it will be the next rally again, so... Now the first man you've got to pass is Juha Kankkonen, and you and he have been battling solidly for all year. Why the two of you? I don't know. That's a question I don't think anybody can answer. It's been like this since we started rallying, and I like to still see you here fighting with us, and for us fighting with him. I mean, for me it's a pleasure fighting with you, Kankkonen. Rallyt var långt ifrån avgjort. Det skilde bara 4,8 sekunder ju mellan ledande Oriol och McRae. Och knappt 16 sekunder skilde de 4 första förarna. Sista dagen skulle bli mycket spännande. Och sista dagen innehöll 5 sträckor, exakt samma som den andra etappens. Men nu var det inte längre en nackdel att ligga först på vägen. Nu var ju lösgruset borta, så Oriol inledde i utklassningsstil, vann dagens första 2 sträckor på väg mot totalsegern. Sainz tog tredjeplatsen från Kankkonen på dagens första sträckor, men sen fick han ha problem med styrningen och föll till 6:e plats när han tappade 1 minut. Van uno cortos a Sar, izquierda buena más, es decir, a Ras.
is all lost, or can they fix this and can you come back? For sure they can fix. I hope they can fix. I'm sure. I hope we can get 1 point. I will fight for 1 point now. Kankonen å sin sida hade 2 punkteringar. Men eftersom Sainz hade problem så var nu finländaren uppe som 3 igen. Sainz also had problems, so ironically your third place looks safer than it did at the beginning of the second stage. Yeah, Richard is only 9 seconds behind, so it's not safe. But the problem is that the 2 guys in the front, they got too far, you know, now. 3 stages to go and we lost half a minute there, so it's a bit too much. Richie Burns kom till sträcka 15 när bakfjädringen gick sönder. Efter halva sträckan var han tvungen att stanna och se om han kunde försöka reparera eller göra någonting åt saken. Have a look. Oh, ain't going anywhere, are we? No, doesn't look like it. You've got to drive steady on these stages. Okay, Richard saying the lateral is also bent. Okay, thank you. This day has been incredible in terms of the number of incidents and drivers having problems. Is it tougher than any of the other days? It's worse today because all the stones have been pulled out of the road and you're down to very clean, hard bedrock, and there's more rocks being pulled out all the time. And that's all it was. I mean, I was just driving along a straight piece in the ruts, and then bang, you know, a bit of a hit on the back of the car, and that's normal, you know, when you run the stages twice. Didier Auriol ledde rallyt med 16 sekunder mot slutet, men landade hårt efter ett hopp där. Så hårt att en säkring till bränslepumpen lossnade. Det tog honom 35 sekunder att hitta det felet. Så nära målet, och han visste nu att segern var långt, långt borta. Didier, your face says it all. What happened? Okay, the car stopped in the stage about 30-40 seconds, and it was one connection gone. That's it. Is there any chance now of making up that time, or have you lost too much? No, Theo. No. Now we are about 19 seconds behind. So. Piero Liatti låg på 4:e plats när detta inträffade för honom och Fabricia Pons. Sinistra 2 meno e destra subito davanzino sinistra non stringerlo. Per destra lunga chiude 1 lungo. How did you get it back on the road? Actually, we made a hole on the right side on the gravel, but it was not mud, it was gravel. It was very hard to make the hole. And then we were able to put the jack. So we lift the car and we put stones under the front wheel. And then we took again the jack away. And at this moment we were able to move the car from where it was. De tappade 10 minuter där när de stod i diket, så belgaren Freddy Loix kunde gå förbi och ta 5:e-platsen. Belgaren är från början asfaltspecialist, men här visar han sin kapacitet på grus också. Frågan är om han stannar i Toyota nästa år. Colin McRae visade klassen, vann 2 sträckor på slutet och kunde gå ut på den sista sträckan med en ledning på 20 sekunder före Auriol. Into long 6 left. Into 3 right plus. And long 6 left and tightens to 5 left plus. I Formel 2 blev det dubbelt Seat. Finländaren Harry Rovanperä slog stallkamraten Gomes med dryga minuten. Grupp N, rena standardbilar, vanns av Gustavo Trelles från Uruguay, dubbelvärldsmästare i en Mitsubishi. Sista sträckan, McRae höll nerverna i styr, gjorde det han skulle. 1/2 sekund snabbare än enda konkurrenten Auriol. Han tog sin 3:e seger för året. Exakt 20 sekunder före Auriol, som var besviken naturligtvis. Och Juha Kankonen, Sainz, tog 4:e platsen. Och efter 8 tävlingar så leder nu McRae VM 5 poäng före Sainz. Och när nu rally Indonesia ställs in så återstår bara 5 rallyn att köra i år. Subaru i ledningen i märkes-VM.
Och i Formel 2 Seat i ledningen före Peugeot och Volkswagen. Colin McRae och kartläsaren Nicky Grist blev först i år med 3 segrar. Now, 1995, the first time you won the World Championship was almost 3 years ago. Is this got the same feel to it this year as it did that year? Do you feel lucky? You always have to feel confident, not lucky but confident. I mean, you have to feel confident or you would never win. So I mean, yes, I always feel confident. It's great to be leading. It gives us confidence for the second half of the year, but it's not the kind of lead that's going to lead to any complacency. Your wife's expecting a baby at the end of the year. Yeah, it'd be quite a nice bonus at the end of the year, wouldn't it? And it's due, what, just a couple of weeks after the RAC? Yeah, it's about Christmas time, I think. So we're going to have 2 Christmas presents this year. Det framstår McRae som klar favorit till VM-titeln i år. Trycket ligger ju nu på regerande världsmästaren Tommy Mäkinen. Nya Zeeland är nästa VM-rally. Där har Mäkinen brutit de 2 senaste åren, så det är bara seger för honom som räknas nu. Se hur det går i TV-sportens sändningar från rally-VM. Safa, Skandinaviska Aluminiumprofiler AB, Löfbergs Lila, Bilprovningens bildiagnos och Seat sponsrar sändningen från Akropolis-rallyt.